Där spelar alltså Sverige och Sovjet istället. Vinnarna från i torsdags. Och de förtjänta vinnarna. Domare i dagens match, eftersom vi ser dem här nu, är ett schweiziskt team med Kurt Rötlisberger som huvuddomare. Västtyskarna har städat lite, det har han gjort, Beckenbauer i sitt lag. In kommer Ulrich Borowka som debuterar, Werder Bremen som vänsterback. Det är väl vänstermarkerare i försvaret. In kommer också från början Wolfgang Rolf på, som vänstermittfältare. Och så sätter man in Stuttgarts målfarliga center, 16 mål i ligan i år. Jürgen Klinsmann i anfallet. Dieter Eckstein som hoppade in i paus i förra matchen är också med från start. Och tyskarna spelar med tre forwards. Eckstein, Föller och Klinsmann. Så något mer offensivt ska det väl nu bli det tyska spelet. I mål, som i torsdags, Eike Immel från Stuttgart. I nummerordning sedan nummer 2, Thomas Bertholdt, Verona, Italien. Nummer 3 således Ulrich Borowka, Werder Bremen. Nummer 4 Jürgen Kohler, Köln. Nummer 5 Mattias Herget från Robert Fritz klubb, Bayer Ürdingen. Nummer 6 Wolfgang Rolf, Leverkusen numera, Hamburg förut. Nummer 7 Jürgen Klinsmann då, Stuttgart. Nummer 8 Lothar Matthäus, Bayern München. Nummer 9 Ruder Föller, Roma, Italien. Nummer 10 Olaf Thon, Schalke. Och nummer 11 Dieter Eckstein, Nürnberg. Argentina har annonserat ett lag som igår, där tre man finns med trots att det igår sades att de var så skadade som inte kunde stödja på olika fötter. Men både den då som svårt skadad ansedde Brown, Dito Batista och Dito Caniggia är annonserade. Och jag ser Caniggia på plan, jag ser Batista på plan. Nu när de har kommit in till nationalsångerna är däremot inte säker på om verkligen får se Louis Brown är där. Jag tror inte det. Vi tar laget efter nationalsångerna. Maradona. Pupido. Det argentinska laget till hälften med världsmästare, till hälften med nya mannar. Laget är en blandning av rutinerade världsmästare och mycket fina nykomlingar. Och det är roligt att exempelvis både Trollio och Caniggia finns i uppställningen trots att det var frågetecken för dem. Däremot kan jag som sagt var inte se José Luis Brown trots att han står på alla papper och trots att han står på anslagstavlan. Han är lätt att känna igen för han är ju svart. Det var han som gjorde första finalmålet i VM 1986 och är en lysande libero. Maradona och Matthäus är lagkaptener. Tyskarna kommer av allt att döma idag spela grönt och vitt. Därför att deras ordinarie dräkt
vitt och svart ju så, liknar, så mycket liknar Argentinas. Argentina då, med världsmästare Pumpido i mål. Nummer två är Batista. Nummer tre, Brown med frågetecken. Vi får se. Nummer fyra, Diaz. Nummer fem, Giusti. Nummer sex, Ruggeri. Nummer sju, Sensini. Nummer åtta, nya stjärnan på mittfältet, Trollio. Nummer nio, Monson. Nummer tio, Maradona som vanligt. Och nummer elva, Caniggia. Ja, Brown är där nere nu. Det är han. Bra, han är med och då kan man betrakta Argentina som tämligen ordinarie. Det blev rörigt i försvaret i Argentina när han gick ut på grund av skada mot Sovjet. Och kanske var det lite därför som Sovjet kom upp till segersiffrorna 4-2. Om ni märkte på laguppställningen när jag läste den så är ju två tredjedelar minst av namnen i den argentinska uppställningen av italienskt ursprung. Spelarnas föräldrar kommer ofta från Italien och nästan alla spelare med sådana namn är extra observerade av italienska klubbar och massmedia. 3-4 av de här är redan förhandsbokade för nästa säsong om det släpps in en tredje utlänning per lag. Och då kan de dessutom slippa att gå in som utlänningar så småningom eftersom det är lättare att göra utländska spelare med italiensk påbrå till italienska medborgare än vad det är att göra andra utlänningar till italienska medborgare. Tyskarna kommer sannolikt att satsa ganska offensivt nu. De fick som sagt mycket skäl för försiktiga spelet mot Sverige. Och de har en mer offensiv uppställning idag, tyskarna. Saknas ju Klaus Allof som har åkt tillbaka till Frankrike för att spela för sin klubb Olympique Marseille idag. Det var avtalat. Ja. De vill fram. Det var Olaf Thon och sköt. Den lilla tian. Argentina spelade en delvis tjusig, delvis väldigt grötig fotboll mot Sovjet. Man var fullt med spelare i mitten och nästan inga på kanterna. Och kommer spelarna på en kant så kommer alla där i någon sorts köttbenstaktik. Som hundar som springer efter ett köttben. Det var mycket underlig uppställning och mycket underligt spel för att vara världsmästare. Men det får väl skyllas på att de inte är samspelta. Sovjet vann på sin samspelhet. Nio spelare från Dynamo Kiev, vi får se sen. Mot Sverige. Här tar Bertolt frisparken alldeles för snabbt. Där har ni Jürgen Klinsmann. Lätt att känna igen på det långa ljusa håret. Stuttgarts målgörare nummer ett. Här är han igen. Vänder skickligt. Mycket framgångsrikt. Stoppat lite oskyst där. Av Diaz. Ja, det är flera stycken där. Den sista är Ruggeri. Mateus med frisparken. Maradona stod för nära och domaren har beordrat på linjemannens inrådan frisparken att gå om. Där är Ruggeri. Där är bara ryggen på Batista. Han springer tillbaka. Stora skäggige. Där är Mateus med kaptensbindeln. Och det är bra nickat av Klinsmann som är starkt uppvaktad av Ruggeri. Där är Ruggeri och Klinsmann.
Man har haft mycket aktiv i öppningen här. Maradona, som hade en mycket hård bevakning mot Sovjet i form av Sulak Belice. Den enda utespelaren som inte är med i Dynamo Kiev och som var insatt bara för att ta hand om Maradona, och det gjorde han ordentligt. Maradona tappade lusten och var inte med stora stunder i spelet, men när han var med så var han som alltid farlig. Han verkar mera positiv idag och har inte fått en sådan överrock heller ännu. Här är Tone nummer 10. Trollio, Diaz, Justi, Maradona, mycket uppbackning. Fälld av Borowka, som debuterar i landslaget idag för Västtyskland, kommer från OS-landslaget och 1-1 matchen mot Danmark där i veckan. Här är det han som fäller, Borowka alltså, fäller Maradona. Och det är så illa så att Maradona inte vill lägga frisparken själv som han alltid annars gör, utan nu gör Hernán Díaz det. Inte vidare värst. Ruggeri. Kan det bli något? Det blir en tysk motstöt. Bertolt. Föller. Mot honom Ruggeri och sen Batista. Och så får vi börja om nerifrån. Herget. Borowka. Ja, Föller kommit över på den här kanten. Mot honom Sensini. Tyskt inkast. Detta är alltså Dieter Eckstein som nickade nyss tillsammans med en försvarare, så det var ju inte riktigt så farligt som det såg ut för. Tån mot två man. Lämnar inkastet till Borowka som tar sats för ett långt. Maradona hjälper till för att få undan bollen en bit. Tyskarna behåller greppet via ett nytt inkast. Hittillsvarande 7 minuter har ju mest utspelats i närheten av Argentinas mål. I mitten i argentinska laget idag så går Caniggia, som normalt är kantspelare. Långhåriga, ljushåriga. Vi väntar på någonting av honom. Maradona. Kommer en bit. Jag måste be Stockholm stänga av konferenserna inom mitt huvud. Annars går inte det här. Det var matchens första hörna. Matteo som lägger upp den. Det Föller som skulle möta ett tag. Tån. De vänder tillbaka båda två. Eckstein. Ett skott som inte blev annat än en raket rakt upp i luften.
Batista i kamp med det är flera stycken. Argentinarna har vinden emot sig. Och vinden är ganska stark idag. Tyvärr är det så. I torsdags var det mulet, men milt och fritt från blåst. Idag är det solsken, men blåsigt och kallt. Mycket kallt i Berlin. Och mycket blåsigt. Maradona har mött. Balanserar längs linjen och dras ner på nytt. Ja, han ligger som alltid, har ni Caniggia. Maradona ligger mycket på marken naturligtvis. Han drar sig ner mycket. Han har en stil när han går oerhört nära motståndarna. Och nästan inbjuder till det. Där är han igen. Samtidigt är det ju ingen motståndare som vill ge honom något utrymme. För då är han ju livsfarlig. Brown upp. Caniggia. Det blir till Eckstein. Bertolt. Framför finns Klinsmann, ja. Brown undan, ny hörna väl, om inte Pompido hinner ut, det gör han. José Brown. Carlo Biliardo är förbundskapten i Argentina. Under hans tid har Argentina och Västtyskland mötts tre gånger och argentinarna har vunnit alla tre gångerna faktiskt. Och förlorar ju sällan landskamper egentligen. Trots att man har spelare utspelade i hela världen och svårt att få samspel. Helt. Brown gör ny hörna för Västtyskland. Det blir skottchans för Föller. Där nian. Men han täcktes upp av Ruggeri. Monson är den nya nian i Argentina som kom in i bilden alldeles nyss. Pedro Monson från Independiente. Bra skott av Tensini. Ja, Carlos Biliardo har klagat över att Argentina har svårt att få motståndare till sina landskamper när man har ett lag att tillgå som är något. Maradona är ju bara en av spelarna som är i Europa. En annan är just José Brown som spelar i Murcia i Spanien. Kom tyskarna igång ordentligt. Matheus trillar ut till Bertolt. Klinsmann, fri yta. Tog chansen att någon skulle kunna sticka fram en fot. Det som Föller brukar vara bra på. Men argentinarna stack också ut fötter. Där kastar sig Sensini framför Föller. Och sen är det Pompido ut. Och fullt två för Eckstein. Vad han i någon mån tycks bygga på nu, Biliardo, är River Plate i Buenos Aires som har fyra spelare i laget och Independiente, den andra storklubben där, som har två spelare. Han ska försöka klara sig så mycket som möjligt med hemmaspelare fram till nästa VM. Men förstärka med de nödvändigaste utifrån och till de nödvändigaste hör naturligtvis Maradona då.
och Susie Brown. Bekymret är att förmodligen några av de nya nu hemmaspelarna försvinner till Europa och Italien. Caniggia där framme igen. Trollio där som har bollen i en annan. Hade bollen. Böller. Uppbackad av Eckstein. Går det långsammare igen. Bertolt. Så ser Louis Brown undan. Och så följs Fält. Ruggeri där borta. För att fortsätta kapitlet Argentina så är det ett land som producerar fantastiskt mycket fina fotbollsspelare. Men de är alltså utspridda till stora delar i Sydamerika och åtskilligt i Europa. De har en imponerande spelbredd och det var ingen tillfällighet att man vann VM senast. När de kan plocka ihop några av de bästa och få dem samspelta så blir det ett fint lag. Det är inte bara Maradona minsann. Här har de nu spelat en bra stund utan att Maradona har rört vid bollen. Bertolt. 16 minuten 0-0 i tredje prismatchen mellan Argentina och Västtyskland. Thon. Herget. Sätter igång Kohler. På kanten Bertolt. Bra boll av Kohler. Och returen är farlig. Det var utmärkt nickat av Matheus som kanske fick lite av publikens förlåtelse för synderna i torsdags. Då, mot den starka vinden. Herget hämtar. Borovka. Argentinarna får inte riktigt kontroll på bollen idag. Det var svårt att hålla den. Tyska anfallet har blivit lite bättre idag med tre man i kedjan än det var med de två mot Sverige. Och nu fyller också kararna på flyglarna på bättre än vad de gjorde då. Bertolt och Rolf. Men första halvlek gjordes ju ändå rätt hygglig mot Sverige. Vad som hände i andra med Matheus och Thon när de helt försvann var ju anmärkningsvärt. Svenskarna helt tog över. Än så länge både Matheus och Thon friska här. Det var Thon som la frisparken. Maradona har gått fram med inkastet 15 meter åtminstone. Då kastar det istället Diaz. Ruggeri och Klinsmann i kamp. Eckstein får inte ordning på skottet. Peter Eckstein som alltså är Nürnbergs farligaste målgörare. Klinsmann har motsvarande roll i Stuttgart.
tyskarna vinner alla de här duellerna på mittfältet. Argentina får mest slå ifrån sig. Där är farligt. Matteos boll inåt. Där stod det argentinska försvaret stilla. Och det var oerhört nära att Klinsmann kommit på den bollen. Som följer här från Matteos. Följer. Publik är det inte mycket på Olympiastadion idag heller. Numera rymmer den här 100 000 personers anläggningen som det var vid starten 1936. Numera rymmer den 76 000 personer. Eftersom man gjort sittplatser så i stor utsträckning. Men det var inte mer än 21 000 här i torsdags. Och det anses närmast skandalartat. Idag är det väl ungefär samma. Kan bli lite mer eftersom det kommer till folk efterhand. Men Berlin, det är inte oväntat helt. För Berlin är en dålig idrottslig publikstad. Har alltid varit. Eller alltid, under senare år. Sen Berlins situation blev det den blev. Berlin fick ju den här turneringen lite därför att de inte fick någon EM-match. Men det har alltid varit dåligt med publik i Berlin. Som sagt. I minst 20-30 år. Berlinarna känner sig allt mer självständiga. Västberlinarna i förhållande till Västtyskland. De har repat sig menar de utan nämnvärd hjälp utifrån. Vilket inte är helt riktigt men det tycker de. Det västtyska landslaget angår de mindre än exempelvis en stadslag från Berlin. Här spelar tyskarna bra. Matteus nedgjord. Och det är frisparksläge 5 meter utanför straffområdet. Där är det som Monson river ner Matteus. Argentinarna bildar mur. Tyskarna väntar med frisparken. Nu får argentinarna varning för att de inte lyder domaren och står stilla. Och backar. Domaren backar dem en gång till. De gick fram. Liksom mot Sverige. Där har vi Maradona. Liksom mot Sverige stoppar de in en spelare i muren. Han sticker undan. Det var Eckstein. Rolf, Bertolt, Matteus, Kohler till Herget, ja, där kommer boll framåt, alltså tänkte jag säga att du är snart på väg att bli som mot Sverige, att backarna bara står och spelar inbördes mellan sig i tyska laget, och då händer ju inte så mycket. Ton. Får han jaga på ordentligt på Rovka. Maradona och Caniggia och de här har börjat som svenskarna att forechecka de tyska backarna lite. Och då måste de spela inbördes och är rädda för att göra någonting. Men där går i alla fall Kohler fram och skjuter. Jürgen Kohler från Köln. Att spelet har lett till många bekymmersamma miner som sagt. Många hårda ord. Trollio. Kan ni